Ja, jag fyllde av för en tid sedan. Då fick jag en present av Freddy som kanske egentligen var ett straff. Old Smoky Moonshine. Mm. Och reaktion, vad kan du återskapa reaktionen som du gav oss när du fick den? Ja, men tack. Ja, det var ju för att jag köpte en sån här själv då när jag skulle ha en New Orleans-fest i våras. Och då när jag pratade med min kontakt där på Systembolaget så sa jag, men ja, vill jag ska vara ärlig? Ja, men visst, så här, vad tycker du? Smakar skit helt enkelt. Men jag köpte den då och ja, men jag kan ju konstatera att det smakar ganska mycket finkel. Det var inte annat. Men med, om man nu gör jag en White Dog Julep. Som är då alltså, det är en bastardversion kan man väl säga av en mint julep. Där man tar, här tar man socker, mynta och sån här Old Smoky Moonshine då, som kallas White Dog. Det är alltså ej lagrad corn liquor. Och sen muddlar jag myntan lite grann här. Tillsammans med is. Men du har redan förblandat i burken. Jag har förblandat i burken. Så det var inte ren moonshine du hällde ner där? Nej, nej. Eller, ja, eller jo, det beror på. Det är ju nej. Det är moonshine och socker där. Ja. Great. Eller vad det jag menar. Det var liksom förblandat. Liksom. Ja, precis. Och sen med isen då. Men nu är det, eftersom det är ganska starkt, så den har ju transporterats då med isen i för att den skulle tagga ner lite grann kan man väl säga. Mm-hmm. Så får vi se vad herrarna tycker om det här. Jag ser jättemycket fram emot det här. Mm. Ja. Vad säger du, Fredrik? Jo, jag är jättesugen. Mm. Ja, det ska ju vara krossad is, men nu har vi, har vi ju begränsade bar möjligheter här. Så, vi kan... Skål! Skål. Kippis, som de säger. Kippis. Nu tog du den som var mest i Anton, bara så att du ifall du är rädd för smaken. Ja, okej, skål då. Skål. Mm. Starkt och gott. Mm. Ja, men så farligt var det inte. Nej, det är ju tacksam att det var ett socker i. Ja, men med myntan så blir det ändå bra. Men den är bra fart i. Ja, om den här känns lite för brutal efter ett tag så tog jag med mig det som jag tror kommer funka och blanda ut det här med. Det är ginger ale. Oj. Så det kan vi ta om spritsmaken liksom börjar kännas lite för mycket. Skål och drick ansvarsfullt. Ja.